Jag upplever att det finns en väldig romantik runt det här att skriva. Någon slags, som att det är nästan något mystiskt eller magiskt. Det här med inspiration och vad är det? Och, det är ju inte liksom en slump att det händer. Eller att man det flaxar in och så här uggla från Hogwarts med något litet brev och säger att man är the chosen one. Jag tycker att det handlar väldigt mycket om att sätta sig ner och faktiskt göra det. Och sitta kvar och göra det. Och sitta kvar ännu längre och göra det. Alltså det är även när det är tråkigt. Även när det är tråkigt. Ja. Framförallt när det är tråkigt. Ja. Och det handlar jättemycket om att stå ut med att det är dåligt. Att det man gör under en väldigt lång del av processen så är det dåligt rent krasst. Och att dels ha tillförsikt att man kan komma i mål, men också att stå ut med och stångas med det där. När det pratas så här romantiskt om det, då känns det som att det aldrig är dåligt eller tråkigt eller arbetsamt, utan att det bara är som någon så här liten dansa på någon äng. Och det känns ju djupt provocerande när man har suttit där och bankat sitt huvud i väggen i liksom dagar och veckor för att försöka fatta någonting. Idag träffar vi manusförfattaren Linn Gottfridsson. Vi pratar om vardagsspionage som inspirationsmetod, orimligt stora kreativa samarbeten och varför vanliga superhjältar är helt trista jämfört med en manusförfattares superkraft. Du lyssnar på Skapa till 100, en podd om kreativitet och skapande. Jag heter Joel Nyberg. Och jag heter Maja Sönnerbo. Nu kör vi! Skapa till 100! Skapa till 100. Vill du ha kaffe eller te? Gärna te. Ja. Det är den enda manusförfattaren som dricker te. Jaså? Ja. Eller jag ska inte dricka kaffe i alla fall. Men jag har slutat med det också precis. Ja. Jag har aldrig börjat, men jag ser på SVT brukar det vara såhär. Ja just det, det är du ja. Ja. Det är så varmt. Man börjar gräva där, man hittar någon sån här persikopåse. Ja men du vet, ja. Där man hittar en tepåse någonstans. Ja. Men vad heter det, ni har på jättelänge, eller hur? Jag var inne och kollade och såg en... ett år har vi kört nu, precis. Ja, vi fyllde ett år här i veckan faktiskt. Ja men då är ni inte effektiva. Det var många avsnitt. Ja, nej men absolut, det är tuffa på. Det är kul att det är så här... koncentrerat område på något sätt. Ja. Just det här att man pratar om något som man ju inte tänker så mycket på när man håller på med det. Det var ganska kul att man började tänka på det, kände jag. Ja. Jag sitter ju och funderar hela tiden på allt jag ska göra, skriva, vad det handlar om. Men just, jag ägnar ju inte så mycket tid att fundera på hur jag gör det, om man säger så. Så det blev när ni hörde av det er, då började man liksom fundera på det. Men hur gör jag egentligen? Har jag någon... Eller det är klart det finns en process i mitt yrke, men just runt det kreativa, hur taggar man till och hur kickar man igång sig och vad gör man när man går i baklås och när det är liksom träligt och man bara vadar i det där träsket och det liksom inte finns något slut. Så. Jag tror jag får känslan av att de som har varit här brukar gå härifrån med att man liksom har blivit lite inspirerad av att prata om sin inspiration. Ja. Eller sin syn på inspiration. Ja, men jag hoppas det. Det är ju... det kan jag lova inte för mycket nu. Nej. Här. Det är ändå oxveckorna nu. Då kan man behöva lite tillskott. Exakt. Linn Gottfridsson är manusförfattare, dramaturg och en av svensk films okända genier. Hon har skrivit manus till långfilmer som I taket lyser stjärnorna, bioaktuella Comedy Queen och till hyllade tv-serier som Enkelstöten och Björnstad. Dessutom är hon barnboksförfattare. Hennes trilogi om myran har hyllats av både läsare och kritiker. Kanske är det hennes superkrafter som ligger bakom. Välkommen till Skapa till 100, Linn Gottfridsson. Tackar. Kul att ha dig här. Ja, verkligen. Roligt att vara här. Varje gäst checkar vi in kreativt på en skala 0-100. Helt enkelt för att bara känna, ta tempen lite på dagsformen. Hur känns det just nu på kreativitetsnivån? Ja, men jag tycker dagsformen är ganska god. Jo, men det är bra. 100 max, då säger jag 75. Vad är det som gör den bedömningen? Liksom? Ja, men dels tror jag att i början av terminen och att jag tyckte i slutet av jullovet att det blev långtråkigt att gå hemma och dra helt enkelt. Så jag var sugen på att liksom
börja jobba igen. Och sen när jag är i början av ett projekt och jag är i den här stadiet när det är jag och en kompis, eller vi kollegor och kompisar som jobbar ihop, och när man bara samlar in grejer och inte får säga nej till något, utan allt är ja eller nja i alla fall, men det, allt får vara med än så länge, så det är väldigt så där, tillåtande process som är härlig. Sen vet jag ju att den har ju ett slut då, men än så länge försöker jag vara i den och inte tänka på nästa stadie, så att det tycker jag är därför högt. Ja, men 75 är högt. Ja. Är det i vilket land är det? Är det en bok eller är det film? Det är något slags... Det är ganska oklart än så länge vad det kommer bli. Vi trevar oss runt. Men det finns en förlaga och också massa egna tankar. Så det är lite svårt faktiskt att uttala sig om det än så länge. För det är så otroligt mycket i början. Så vi har inte ens kommit till vad har det för längd eller form. Eller, alltså vi är inte där ännu. Vet ni hur det ska börja och sluta? Nej. Inte ens det. Nej, men det låter ju väldigt härligt. Ja, men det är ju väldigt, förföriskt den där första, när man bara ser framför sig allt vad det skulle kunna bli. Och sen är det ju där, men hur tar man sig dit? Det är ju det stora jobbet. Och hur får man den där känslan som man kan få av en idé själv? Hur kan man få någon att få den av de här pappersbunten som man sen ska skriva? Det är ju inte jättelätt faktiskt. Det är jättesvårt. Jo, men och då tolkar jag det som att det är alltså, ni två som har kommit på att ni ska göra det här projektet. Det är inte en beställning? Jo, men det är en beställning. Det är en beställning, ja. Okej. Okay. Ja. Precis. Ja, då har den ju ett slut, den här fria processen. Allt har ett slut. Ja. Du skickade ju till oss jättespännande punkter. Vi mejlade dig här innan och frågade om du hade några så här grejer som du ville lyfta in i intervjun. Som vi blev jättenyfikna på. Så vi tänkte att vi kan ta en och sen så beger vi oss in i våra olika frågor på ett eller annat sätt. Jo, men du ska göra så här. Att du ville prata om en manusförfattares superhjältekraft. Ja. Vad är det? Ja, för mig är karaktärerna den stora grejen med att skriva manus. Det är liksom det absolut viktigaste. Och det är det som, tycker jag, avgör hur bra det blir. Hur väl jag hittar in i de här karaktärerna. För gör jag inte det, då går det inte. Det är ju ett väldigt letande. Och man provar och man testar. Och sen ibland, till slut, någon gång, för en stund, så kommer man ju helt in i sin karaktär och helt lyckas liksom se världen med den personens ögon. Och det, ja, men det är ju lite som att teleportera sig på något sätt till en annan person. Många pratar ju om, när man säger vilken superhjältekraft vill du ha, så vill alla ha så här flyga typ eller något sånt där. Det känns som den första alla tänker på. Och jag tänker så här, ja, men det verkar ju kul, men kanske efter ett tag inte jättekul, för det kanske blir lite enformigt, eller det är så här, som att jogga fast i luften typ, eller liksom inte kanske så omväxlande. Men jag tänker just det här att byta kropp på något sätt, det tar ju aldrig slut. Alltså det blir ju aldrig tråkigt. Och det är så svårt och liksom det händer så pass sparsamt. Så att man blir så otroligt glad när det händer, känner jag. Och då börjar liksom materialet ge tillbaka till sig själv på något sätt. Till en själv, att historien, inte att den skriver sig själv, men det händer någonting. Det börjar, saker faller på plats som man inte har riktigt kontroll över. Mm. Så det tycker jag är 100 på den här skalan då, som är sällsynt och återvärt. Ah. Alltså byta personlighet helt enkelt. Byta till en annan karaktär. Ja, men lite precis. Ja, men på se världen från någon annans perspektiv via, och det är ju lite samma som när man tittar på film, när man ibland liksom helt driver in i den och faktiskt är med om något som där man liksom glömmer bort sig själv. Mm. Sen är man ju självklart, men ändå det är lite samma känsla tycker jag. Och det är den, för mig så här, att skriva om hur det känns, hur livet känns, är liksom, eller det är kanske det jag egentligen mest intresserad av. Skapa det 100. Du ville också prata om irriterande skrivromantik. Jag upplever att det finns en väldig romantik runt det här att skriva. Någon slags, som att det är nästan något mystiskt eller magiskt. Man blir kidnappad av något som gör det åt det nästan. Eller jag vet inte, det där att man ska bli så, det här med inspiration och vad är det? Jag tycker att
det handlar väldigt mycket om att sätta sig ner och faktiskt göra det. Och sitta kvar och göra det. Och sitta kvar ännu längre och göra det. Alltså det är även när det är tråkigt. Även när det är tråkigt. Ja. Framförallt när det är tråkigt. Ja. Och det handlar jättemycket om att stå ut med att det är dåligt. Att det man gör, eller så känner jag i alla fall, att under en väldigt lång del av processen så är det dåligt. Rent krasst. Och att dels ha tillförsikt att man kan komma i mål, men också att stå ut med och inte... Och bli liksom stångas med det där. Och det tycker jag, när det pratas så här romantiskt om det, då känns det som att det aldrig är dåligt eller tråkigt eller jobbigt eller arbetsamt, utan att det bara är som någon så här liten dansa på någon äng. Och det känns ju djupt provocerande när man har suttit och bankat sitt huvud i väggen i liksom dagar och veckor för att försöka fatta någonting. Sådär, att sen finns det ju såklart det i det också, det där undermedvetna eller det där obegripliga som man inte riktigt vet vad det är, och det är ju någon pendelrörelse där, och det är ju det som kanske till viss del blåser liv i det eller gör det, lyfter det på något sätt, men det är ju inte bara det, det är ju inte liksom en slump att det händer, eller att man det flaxar in och så här uggla från Hogwarts med något litet brev och säger att man är the chosen one. Nej, men så här, utan man måste ju slita hårt. Ja, det är så författardrömmen. Man ska sitta i någon liten stuga och det ska vara så mysigt liksom. Ja, jättehärligt. Jag kommer från Gotland, och så har vi en liten sommarstuga precis vid stranden som vi hade när jag var liten, och så har jag gjort att jag har suttit där ibland och skrivit själv. Och jag var där i höstas och det var så vansinnigt mörkt. Alltså det var så mörkt utanför, och det var ju som att jag satt i en liten kapsel i rymden. Och jag är inte ens mörkrädd. Verkligen inte. Och jag har varit där i hela mitt liv. Jag var så rädd. Och det var så, för det var så också. Jag gick runt så här. Jag såg ändå så här. Det lyste en lampa. Så tänkte jag, okej, de grannarna är där. Och sen gick jag förbi på dagen. Såg jag, men de är inte där. Det är bara någon sån här timer. Så bara, jag är helt ensam här. Jag är helt på ensam. Hela ön. Ja, men det kändes så. Jag är helt ensam med dålig täckning i en skog. Skrev du något rålande hav. Ja. Skrev du något läskigt manus också, eller? Nej. Det gjorde jag faktiskt inte, men jag fick väldigt, väldigt mycket gjort. Det är ju någonting jättebra med att sätta sig sådär helt själv. För det är, när det liksom inte är massa saker som pågår. I början så känns det ju såhär, det går inte. Och sen helt plötsligt så händer ju något och då bara rasslar på. Så att det är ju, det är ju bra. Det var väldigt skönt sen att åka in till stan, till Visby, till mina föräldrar. Ja, men man är ju så himla ovan vid att det är så mörkt. Min mamma hade en stuga ute på Värmdö tidigare. Och det var också så där, det fanns ju inga så här gatlampor eller någonting. Alltså det är ju svart alltså. Ja. Och jag har aldrig tänkt att jag är mörkrädd. Nej. Men då insåg jag, jag är ju fan mörkrädd. Ja. För att man inte, det är ju aldrig mörkt i stan. Nej. Liksom. Nej, man får ju bestämma sig. Ja. Alltså så här, nu sover jag. Ja, för det går inte att ligga och fundera på det där mörkret på något sätt. Ja, nej, men jag är också, jag skriver inte manus, men jag är copywriter och skriver mycket till i arbetet. Jag kan verkligen känna igen den där känslan med att ibland så händer det och så kommer man in i det där flowet och att det känns så här, wow, nu. Men det är ju så mycket av tiden som inte alls är... som är väldigt mycket uppförsbacke. Alltså mer uppförsbacke än andra grejer som jag gör till yrket. Liksom. Ja. Att det är något trögt, tycker jag, i skrivandet. Att det är liksom, man får verkligen kämpa på ett annat sätt än med andra grejer för att liksom komma igång. Alltså komma till det där. Jo, det kräver mycket pannben, känner jag. Att man måste verkligen... Och just det här, jag gillar när saker går ganska fort och det här går ganska långsamt, och det är ju liksom en något som man hela tiden måste stångas med, känner jag. Jag kommer ihåg när jag gick på filmskolan, så jag var så otroligt frustrerad över något, jag kommer inte ihåg vad det var, men då sa min lärare något så här, men du ska vara glad att du är så himla lätt frustrerad, för det är det som piskar dig framåt. Och jag kanske ligger något i det, att jag står liksom inte, ja, men jag står inte ut, alltså jag blir som en sån här missil som har, alltså när det är så här, när det inte funkar, jag bara känner att jag står inte ut med det. Jag måste komma vidare, för att det är så himla jobbigt att vara i det där limbot där man bara känner att man inte fattar vad det är eller vad man håller på med, eller Ja, men det är bra att du kan kanalisera det framåt.
alltså att det andra alternativet är ju att skita i det typ. Alltså, ja, säga precis. Så här, nej, det blir bara skit. Det är ju många som säger så att de går och diskar och sånt där. Mm. Det har jag aldrig förstått mig på faktiskt. Mm, folk som okay. går och tvättar och gör sådana här. Mm. Om man ska göra något annat, för det kan ju vara jättebra om man kör fast, men då ska man ju göra något roligt. Alltså gå och göra något som är ännu värre är ju liksom jättedumt, känner jag. Då ska man ju gå, jag vet inte. Men kan du ha flera projekt igång samtidigt? Att du, ja men nu pausar jag det här och så fortsätter jag med barnboken. Ja, men ofta, eller ibland måste man ju ha det, men jag tycker egentligen det är bättre att inte ha det. Mm, att göra klart. Ja, eller i alla fall klart till ett visst del, ja. Klart. Men att sådär, på förmiddagen håller jag på med det och på eftermiddagen, ja. det tycker jag är för splittrat. Ja. Eftersom livet i övrigt också är ganska ja. Splittrat. Mm. Så att jag känner att det är skönt att vara åtminstone ganska länge i ett projekt innan man byter. Sen kan man inte alltid det, och då får man ju bara göra så som ja, det som krävs. Men om jag får välja så tycker jag det är skönt att göra en grej i taget. Men däremot så är det ju bra att bryta tankar och så, tycker jag, att ibland om man stångas med någonting som är svårt, att då bara, men nu släpper jag det, och så gör man antingen då börja jobba med något annat i projektet eller gör något helt annat. Men just det där bakhuvudet är ju väldigt bra grej, att det kan jobba på av sig självt sådär, att det ska man ju inte underskatta utan använda sig av, tycker jag. Så när du sätter dig med det nästa gång så går det mycket bättre. Ja, men något har ju ofta. Hänt. Ja, något, det är ju löser något. Jag tycker ofta så här att jag kan få också, man kör fast, det här tycker jag ändå är lite kul, för det, man får sån här, ja men, och så lägger man det i bakhuvudet, så gör man något annat. Sen så är det ofta att jag får liksom en tanke om någon film eller någon bok, någon annan historia som jag på något sätt har läst eller sett, och det behöver inte vara liksom samma genre eller något som så här uppenbart hör ihop, utan kanske tvärtom, något som absolut inte, men där finns ofta något då, så om man går och kollar på den eller bläddrar där, så är det ju något som, ja men, på något sätt har ju bakhuvudet liksom gjort någon koppling som att man kan få lite hjälp av. Jaha, vad intressant. Ja. Jag vet inte mer om detta fenomen än så, men jag är glad för du vet att det finns. Ja. Ja. Men vadå, om du sitter och skriver manus så kan du få en tanke på, jag kommer tänka på den här andra filmen, eller? Ja, men dels kan det ju vara liksom såklart att, jag menar, ibland kan det ju vara så här medvetet referens, ja men så här, vi pratar om en ton som, ja men du vet, man kan inspireras såklart på alla möjliga sätt av, det här vill vi absolut inte göra, men kanske något åt det här hållet eller så. Men det här, det jag menar nu är precis, det är nog mer annat, det är mer det där. Men sen man inte hittar fram på något sätt, att man letar efter något. Det kan ju vara att man får av att gå fika med en kompis också. Men just det här, att det är ju bra att fylla på med någonting, tror jag. Mm. När man kör fast, och att då bara fylla på med något som kanske inte är så uppenbart det man letar efter, utan något annat. För det blir lätt att man fastnar i samma lilla loop och tänker samma tanke 800 gånger istället för, och det hjälper ju liksom inte. Vad kan det vara, att lyssna på musik eller kolla på någon? Ja, men jag tycker just att läsa en bok eller kolla på film kan vara, eller bara gå ut och, inte vet jag, spionera på någon. Ja. Nej, men lite sådär. Följa efter någon. Ja. Alltså, är det så? Ja, nej, men just, ja, men man ska inte underskatta det där att liksom se sig omkring och vara ganska lite intresserad av, ja men lyssna på folk, det kanske är att man bara, du vet, hur någon pratar eller ett perspektiv, alltså det kan ju vara någonting som bara gör att man kommer loss på något sätt. Jag tror det är att hitta något som är lite oväntat, att då är det väl kanske det att man behöver den där som en liten elstöt från hjälp att komma in i det här, det som inte är så medvetet på något vänster. Resa och byta miljö har jag hört. Ja, det är ju jättebra. Många, och jag, det kan jag känna igen mig, att man blir så här, när jag kommer hem då ska jag göra det här. Liksom. Men det är ju bra i det vanliga livet också, känns det som. Det där att man är borta och bara rensar ur. Hur gör du det? Alltså ta tunnelbanan en station? Eller? Ja, precis. Ja, men nu, verkligen, nu är det så här, jag går in i tvättstugan i 10 minuter. Sen har jag haft mitt miljöombyte. Ja, nej, men jag, det är egentligen det jag har som är, jag kommer från Gotland och jag är på Gotland varje sommar så länge jag absolut kan. Där jag får faktiskt, om man ska säga vart man får sina idéer, så får jag nästan alla, om man ska säga stora idéer som är till en hel berättelse, den typen av det, då får jag i princip alla får jag när jag är där. Mm-hmm. Så är det, när jag är ledig. Ja. Sen är det ju mer de här andra idéerna, allt man behöver hela tiden för att, det är ju mer som någon kran som strilar. Men just det där
den där typen av större idéer får jag nästan alltid när jag är där. Mm. Är det för att du är ledig? Alltså är det för att du har semester? Eller är det... Jag har ingen aning, men nej, det kan ju vara det, absolut. Ja, ja, men precis. Man är, och inte har någon... Letar inte efter något heller, utan kanske, jag vet inte. Men jag tror också att det inte är en slump att det är där. Mm. För jag tror inte det skulle vara samma sak om jag åkte till Dalarna och var ledig. Utan det är nog också att jag åker hem på något sätt. Att det hänger ihop med... Det var där det började, kanske. Ja, det är någonting med det, tror jag också. Att det hänger ihop med att jag är hemma på något vänster. Mm. Precis, så du åker inte bort, utan du åker hem. Ja, ja, så är känslan. Skapa det hundra. Ska vi hoppa in lite på Comedy Queen? För den kommer ju vara färsk ut på bio när det här sänds, ja, bara i dagarna. Ja. Vill du berätta mer om hur manuset kom till? Det börjar med, jag läste bok faktiskt precis när den kom ut. Mm. Alltså som privatperson, bara för att jag blev nyfiken på den och tyckte väldigt mycket om den. Man blir väldigt berörd av den här boken, det är svårt att värja sig för den. Och sen så fick jag frågan om att skriva manus, det var ju långt senare, av producenten Anna Antoni, och då läste jag den igen, men mer som manusförfattare, att jag satt och tittade på den med de ögonen, så där mer krast. Men då kände jag, yes, det här vill jag jättegärna göra, för att den har någonting speciellt, tycker jag, den här historien. Det är ju både att det är en historia som man blir berörd av, men det är också någonting om hur den berättas. Den spänner ju mellan sorg, djupaste sorg och allvar, och ända bort till stand-up comedy och flams och trams. Och det är någonting med det här spannet som slog an något hos mig och som kände att, ja, men det här är något som jag vill vara i. Mm. Du kan väl berätta lite vad den handlar om, bara kort. Ja, det handlar ju om en flicka som heter Sasha, som hennes mamma har tagit livet av sig, och filmen börjar efteråt, så det handlar om att leva vidare. Och hennes strategi för att klara av den här sorgen är ju att hon gör en lista på allt hon måste göra för att inte bli som sin mamma. Och den viktigaste, det är liksom olika punkter. Den viktigaste punkten är att hon måste få sin pappa att skratta igen. Just, och det är det som leder fram till... Det är väldigt svårt för honom att skratta, eftersom han är långt, långt från skratt, om man säger så. Så det leder ju fram till, ända upp till stand-up comedy-scen. Ja, hon är 13, eller vad? Ja, hon är 12 och fyller 13. Mm. Och spelar så en alldeles fantastisk tjej. Ja, vi har sett... Vi har tyvärr inte haft möjlighet att se filmen, men trailern. Ja. Och hon verkar ju fantastisk. Ja, Sigrid. Ja, men det är hon. Det var en otrolig lättnad faktiskt. Men sen när jag såg provfilmningarna med henne, för att det är ganska nervöst att skriva ett manus där, ja, men vad det nu är, 100 scener eller drygt kanske, alla bygger på, ska bäras av samma karaktär och samma person, och den här personen är liksom inte vuxen. Alltså, så här, det, och det är också jättespann som hon ska röra sig i rent känslomässigt. Så att när jag såg henne så blev jag så här otroligt lättad, för jag bara, okej, här har vi henne. Vad härligt. Ja, hon är jättefin faktiskt. Ja, men det är ju intressant det där när du säger att man tar en bok. Vad jag tänker mig är att man inte kanske tar den då scen, alltså det är inte bara att ta boken, okej, kapitel 1 och händer det här, utan man gör en egen bok nästan, eller man gör en egen berättelse utifrån den, eller hur närmar du dig? Ja, ja, alltså det är ganska svårt faktiskt, eller det är jättesvårt. Alltså skriva är ju jättesvårt, hur man än gör, tycker jag, på något sätt. Men min bok, om man tar Comedy Queen som ett exempel, så är det ju en fantastisk bok, men väldigt stor del av den historien utspelar sig inne i huvudet på huvudkaraktären. Alltså det är hennes tankar, hennes funderingar, reflektioner, fragment av minnen. Alltså den är väldigt... Det finns liksom fysiska situationer också, men det mycket händer inombords. Och det i dramatik, så det måste jag ju gestalta. Jag måste ju hitta en yttre gestaltning som både berättar vad som händer, men också berättar fram, där man känner det hon känner. Det kan ju vara ett jättejobb. Det handlar ju om att på något sätt kanske förstå det där handlar om egentligen. Alltså det där att man kommer in på, man hittar, jag vet, det är svårt att beskriva, men man känner väldigt tydligt när man är där på just något det sätt. Att helt plötsligt så är det som att man har letat och letat och letat och letat, och helt plötsligt har man hittat någonting. Och det kanske inte är det man letade efter, det vet man inte, men man känner ändå så här, nu har jag något. Och så. Men det här med när du letar och letar, är det liksom att du skriver jättestora mängder, eller hur gör du liksom? Jag gör jättestor del av arbetet innan jag börjar skriva. Eller jag kanske skriver någon lister eller lapp
lappar eller så. Men innan jag skriver själva manuset med repliker och scener och så, då gör jag jättemycket, jättestor del av arbetet jag har gjort innan. Mm. Och rent konkret, vad är det du gör då? Det första är ju att fundera på vad handlar den här berättelsen om och hur kan jag berätta den på film? Vad måste jag göra? Hur ska det här berättas? Man måste knäcka någon slags kod. Det känns lite allt som man börjar liksom ska uppfinna hjulet varje gång. Historier liknar ju varandra, men de är ju också olika. Så det är ju något, det är alltid något som man inte förstår sig på något sätt. Så liksom, håller man på med det där mycket och just karaktärerna jättemycket funderar på. Och sen så skriver man ju ner ett synopsis i första. En slags kort sammanfattning av historien. Och så diskuterar man den med regissör och med producenter och dividerar fram och tillbaka. Vad kan det vara? Det kan ju vara allt möjligt. Mycket är ju att, jag återkommer till det här, att det är ju att man letar på något sätt efter liksom, vad handlar det här om. Och så är det ju sådär, ja, men ibland kan det ju vara att saker kan handla om allt möjligt. Men då måste man ju välja, vad vill vi? Vad tror vi mest på? Eller man måste liksom hitta något gemensamt. Så det är ju mycket det man letar efter i början. Det där, vad kan vi alla liksom... Vad går vi alla igång på? Vad är vi beredda att försvara för någonting? Så att vi håller på med samma historia. För det är ju jättelätt hänt att man berättar olika historier på något sätt. Eller att särskilt om kanske inte regissören är med från början och sen kommer in senare och tycker att det här var ju bra, fast jag är ju egentligen mer intresserad av den här tematiken. Och så börjar man dra kanske i det åt något håll som det inte är tänkt. Och så försöker man, och så blir det kanske till slut varken det ena eller andra. Mm. Så att det handlar ju jättemycket om att så här, vad är färgen rosa för dig och vad är den för mig och vad är gult och vad är inte gult och ja, sådär, att, sådär, ser vi samma sak här? Och sen är det ju såklart att det är mycket praktiskt, men hur ska vi göra det här och så, men mycket tycker jag handlar om att få någon slags samsyn runt vad det är vi håller på med. Men när ni är flera manusförfattare, hur kommer ni överens? Och behöver inte ni en chef? Jo, men det har man ju ofta. På tv-sidan så är det ju ofta en huvudfattare som är den som, just det, som tar slutliga, om det är att alla sitter så här, jag tycker rosa, nej gult, nej grönt, alltså sådär. Så, sen upplever jag inte att det kanske oftast är ju så, men så är det ju absolut. Som ser en överblick och, så att det blir samma språk. Och ja, och samma... väljer. Alltså så här, ja, men nu får vi, för ibland kan det ju vara att det finns ju kanske tre bra sätt. Och så här, man måste ju välja något. Alltså det handlar ju väldigt mycket om att välja. Så det kan hända att olika, ni är tre manusförfattare som har skrivit sin version av en scen. Ja, nej, jag menar inte så, men mer när man pratar kanske, om man sitter och spånar om så här, vad ska han jobba med? Jag tycker han ska vara det, nej det. Mm. Alltså så där, då kan det ju vara, man ser möjligheter med alla möjliga och så måste man ju till slut välja något. Mm. Just det. Men, ja, men som nu, jag jobbar med vi två stycken som jobbar tillsammans och då sitter vi och dividerar om allting. Vi har ju jobbat ganska mycket ihop och vi har ju även skrivit ihop, men då skriver vi ju inte, skriver liksom ihop som tillsammans, att vi sitter och skriver samma ord. Nej, utan vi skriver i så fall olika bitar och sen byter vi och skriver om varandras. Vad kul! Ja, det är faktiskt det är jättekul, för att det är oftast ganska lätt att se i någon annans text vad som behöver göras, så att det blir liksom oftast bra, lite snabbare på något sätt. Mm. Och det är liksom roligt också att få, det rör sig om någonting i huvudet på en. Och det bygger ju på att man har valt varandra, annars skulle det ju vara en mardröm om det, att man får sitta och göra det med någon som man inte vill göra med. Men om man har valt varandra så tycker jag det är väldigt kul. Och, man måste ju vara på samma nivå kunskapsmässigt. Ja, och man måste hitta en gemensam ton. Ja. Liksom så. Sen är man ju alltid lite olika och det kan ju också vara bra att man liksom så här har styrkor och sådär. Men det är ju roligt med Antonia som jag skriver med nu, för vi har jobbat ihop mycket så vi känner ju varandra väldigt väl, men vi har ju också lite det där, jag skriver ganska korta meningar och hon skriver mycket längre, så jag sitter där och bara, punkt, punkt, stryk, punkt, punkt, och så hon sitter där och suddar ut punkt, sätter kommatecken, ja, så vi sitter där och lite liksom så, men så har vi hittat något slags gemensamt, något slags som där vi känner att vi får till något, inte så här minsta gemensamma nämnaren, utan liksom något där vi de där ställena där vi möts och det blir något bättre av det på något sätt. Det är en häftig känsla, för jag känner igen det där lite. Jag håller på med musik och då om man collaborerar med en annan producent så liksom, då skickar man sitt projekt till den andra och så remixar hen det projektet och gör sin touch på det. Liksom. Mm. Och så får man tillbaka det och tycker man att den är en bra producent,
så blir det ju ofta bättre. Ja. Och det, ja, man hör att de har liksom bara förbättrat den. Ja, jo, men det är ju det. Och, att man, och också det här om det finns någon del som är jättesvår. Att man då, så, ja, men nu gör jag ett försök. Mm. Och sen tar nästa över. Alltså det där att man inte heller blir fast i det där. Det kan bli jättebra. Men det kräver ju att man är ganska prestigelös med varandra. Att man inte, liksom, det är ju, man kan ju inte sitta och sura för att så här, ja, nu försvann. Alltså sådär, utan... Nej, men ofta så är det ju också när man faktiskt hittar en så här kreativ barhäst som man, som man drar jämt med och som man, alltså då kan man ju ha de här riktigt nördiga samtalen också som också kan ta, som hjälper en, som hjälper båda vidare på något sätt, att det blir faktiskt ännu bättre. För man, som jag, om jag lämnar en text till någon som inte är så van att läsa text liksom, som redigerare, så får man ju en typ av feedback som också kan vara jätte, men lämnar man den till en kollega mer som gör samma sak, så får man ju väldigt kompetent feedback oftast. Ja. Att, aha, men hur tänkte du där? Eller liksom, kan du inte göra så här? Alltså, att... ja. Ja, och det är ju också, även om man inte ens samarbetar, så kan ju det vara att lämna texten till, ja, men jag har ju några som ofta läser det jag skriver. Då är, de kan ju också hur jag skriver på något sätt. Så då vet de ju också så här, men här kan du ju faktiskt, här kan du lite mer eller bättre. Ja, men så där, eller, nej men här, nej men att också det där att ge feedback utifrån vad är det jag försöker göra. Inte bara allmän så här, vad man tycker lite själv, utan så här, att försöka hjälpa det man själv håller på med att bli så mycket det som möjligt. På något sätt, att den är riktad. För det, ibland det. Är det ju, om någon kommer in och säger om du kan göra det här till något helt annat, så bara, ja visst, jag kan gå hem också. Alltså det blir lite så här. Skapa till 100. Och det här var en bästsäljande bok, Comedy Queen. Mm. Har du haft mycket prestationsångest? Nej, alltså jag tänker så här, alltså det är ju en väldigt bra bok. Och det gör ju att det är väldigt roligt. Och, alltså det hade ju varit mycket tråkigt om det varit en dålig bok som man skulle jobba med. Ja, så att det ger en ju lust till att jobba med det. Att det är en så bra berättelse. Sen, prestationsångest har man väl egentligen alltid på något plan. Men jag tycker att ingen recensent är ju så hård som... jag själv, om jag säger så. Så det finns ju ingen som ens kommer i närheten. Så att det är ju mer, jag tycker att det stora är ju att den delen av sig själv måste man ju på något sätt sätta någon så här munkavel på och stänga in i något litet skåp. För annars kan man ju inte få någonting gjort om man börjar lyssna på det där liksom direkt. Så att just den stora censuren ligger ju hos en själv på något sätt. Eller den här kritiska... Så det är man ju jättebra på att ordna på egen hand. Ja, speciellt när man sitter själv, tänker jag. Ja. Alltså att det är ju tyst runt omkring, så då hör man sin egen röst. Precis, men det får man ju stänga av på något vänster. Ja. Det kan jag uppleva just vissa som jag pratat med som vill skriva men aldrig kanske har gjort det. Att de har en så otroligt mycket censur eller så stark sån självkritik att de kan inte ens börja på något sätt. Och då där måste man ju hitta något väg runt, annars blir det ju ingenting. Du låser in den i ett skåp. Till viss del tror jag det handlar om faktiskt att jag har hållit på så pass länge nu. För jag kommer ihåg när jag började, om jag hade skrivit någonting och så fick man kanske feedback. Och så är det så här, men det här måste du ändra av den eller den anledningen att det blev lite så här... Men det här var ju min idé. Det var ju den idén som fanns. Nu har jag ju ingen idé. Jag kan ju inte ändra, för vad ska jag ändra till? Eller att det var så... Men nu så, det här idéer kommer ju hela tiden, så man behöver inte vara så himla rädd för det där, känner jag. Utan och det kanske hjälper till, tänker jag. Och också det här att det är en process. Att ja, visst, just nu är det jättedåligt. Men jag menar, vänta bara om 2 månader, då kanske det är lite mindre dåligt faktiskt. Ja, men det där, att man har lite jobba mer. Vidare, som du var inne på. Ja, alltså man måste liksom, jag måste ha lite tillförsikt till att det kommer kännas bättre efter ett tag. Ja, men verkligen. Ja, jag brukar tänka att det handlar om att logga tiden ibland. Ja. Och det är väl kanske lite samma sak, att just att man litar till processen. Att man måste bara göra de här jättemånga timmarna för att det tar så lång tid. Precis, liksom. Nej, men precis. Och att just att även om man vill nå vad man nu ser framför sig, att förstå, ja, men just det är en jättelång väg dit. Jag kan inte förvänta mig att känna att jag är där redan efter 10 minuter. Då är det något som är jättefel. Liksom. Men brukar du bli nöjd när det är klart? Liksom? Om du sitter i biosalongen liksom, och tittar? Ja, men det är ju jätteolika faktiskt, i ärlighetens namn. Ja. Men om man ska säga just Comedy Queen, tycker jag jättemycket om. Jag blev jag väldigt glad när jag såg. För jag känner igen det vi ville i den på något sätt.
Men det är ju, jag menar, nu har jag gjort så många, många olika typer av projekt, så det är ju olika hur det känns. Men det är ju ganska surrealistiskt alltid att se något som man har skrivit. Mm. När, alltså det är ju lite märkligt första gången när det här som har varit här inne i huvudet och helt plötsligt händer det framför en. Ja. På lite annat sätt men ändå samma. Och det är, man hör sina ord och, men ändå in, ja, det är jättemärkligt. Mm. Men det måste ju bero väldigt mycket på också hur bra regissör det är, hur bra skådespelare det är, hur bra, alltså att alla delar måste ju falla på plats. Ja, så jag kan ja, tänka mig de gånger du inte har varit så nöjd, då är det lite kanske inte du själv som ja, jo, det kan vara, det kan vara jag själv också för all del. Det kan ju vara, men det är väl ofta en blandning av allt möjligt. Ja. Men just det där, om man inte, alltså om inte alla håller på med samma historia, då ibland kan man ju kanske bli på bra humör ändå för att ja, det blev en bra historia, men det var ju helt annat. Det var något annat om man säger så, men det kanske ändå kan bli bra liksom så, men ibland så är det ju, men ibland är det kan ju vara att man själv inte har förstått eller gjort helt som man borde på något sätt och inte inser det förrän för sent, eller att det är liksom hela samarbetet, att man inte haft förutsättningar, kan det ju vara också, att kan ju hända grejer i produktioner med att det havererar på något sätt. Så det finns ju alla möjliga varianter på varför det inte blir bra. Och egentligen som sagt, i och med att det är så otroligt många människor inblandade som har olika yrkesområden och kunskap och kreativitet, och att det ens går tycker jag egentligen är ganska fascinerande. Men det är ju världens största samarbete. En film, man är typ 100 personer som ska berätta en historia tillsammans. Det är ju, man hör ju att det inte går liksom. Det låter omöjligt. Ja, men det låter ju omöjligt, och jag, varje gång jag ser en film så funkar, så en del av mig känner så här, hur gick det här till? Alltså det är ju ens, hur är det ens möjligt att få ihop det här? Det är så otroligt orimligt på något sätt, men, och det är ju också det som är roligt i det. Skapa det hundra. Ska vi ta en fråga i tombolan? Ja. Där kan det komma vad som helst. Ja, det, jag är beredd. Det är en ny, lite ny fråga tombola för den här gången. Alla frågor handlar om covid. Ja, om rekommendationerna. Precis, det är som, mer som ett läktförhör. Ja, jag ska förklara nu. Ja, men det handlar om kreativitet i vardagen. Tar du olika genväg mellan punkt A och B beroende på vilken riktning du går? Ja. Du gör det? Till exempel när jag gick på DI så märkte jag att jag alltid gick en väg dit och en annan väg hem, om det var det du menade. Ja, exakt. Ja, precis, och det tog flera också år innan jag förstod att jag gjorde det. Jag tänkte inte ens på det. Nej. Varför gör man det? För att det känns bra? Eller? Nej, jag vet inte. Jag har bara noterat att jag gör det. Det är samma när jag går till affären. Jag går också alltid olika vägar dit och hem och när jag hämtar på skolan. Och jag vet faktiskt inte varför. Det där måste vi ta reda på, varför vissa gör så. För jag gör det också. Ja. Nej, och jag går ganska sällan närmsta vägen också. Jag går mer i räta vinklar också. Jaha. För att jag tror att jag går och tänker på annat. Så att jag, liksom, jag måste gå en lätt väg. För att annars så virrar jag bort mig. Jag har väldigt dåligt lokalsinne. I vilken ordning tar du äggen ur äggkartongen? Nej, jag bara tar dem. Jag vet inte ens om jag har någon. Alltså, i vår familj äter vansinniga mängder ägg. Mina söner, alltså de äter kanske 5-6 ägg per person per dag. Ja. Alltså, vi köper såna flak med ägg. Så att det går åt såna 100 pack. Ja, men det går, nej, men jag tror 72. Oj. På ett flak. Alltså det går åt så otroligt mycket ägg, så att jag har, det är ju mer att man är glad om det finns ett ägg. Ja, det är liksom precis, på man, den nivån. Man tar det som finns helt enkelt. Jag tänker en del, om man tänker ett sexpack. Sexpack har jag ingen relation till. Sådana små kartonger har vi aldrig haft. Ja. Ja, men jag tar nämligen äggen så att det ska balanseras så bra som möjligt. För jag tror jag har tappat ett äggpaket på grund av att det har varit två ägg kvar i ett sexpack. Jaha. Nej, men nej, så jobbar inte jag. Det är precis, det är mer att man... Hur som helst. Ja. Ja. Du har barn. Ja. Hur leker du med dem? Ja, alltså de stora är ju 16 och 13. Så att, men eller så lekte då? Lekte, alltså är Märta som är 7. Jag berättar historier. Det är faktiskt, antingen läser vi ju varje kväll, men annars så har jag att jag berättar en historia varje kväll. Som du kommer på själv, eller? I stunden. Jag precis, Märta får önska någon slags innehåll och sen berättar jag utifrån det. Och det blir ofta inte alltid världens mest fantastiska historier. Och sen så ritar vi och sådana saker. Men just det här, sitta och leka med gubbar och sånt tycker inte jag är jättekul. Men det är ju jättefin förmåga att kunna hitta på sagor. Jag tror inte de håller värsta höjden varje kväll, kan jag säga. Det är inget färdigt manus. Nej, jag är väldigt trött att säga att nu blir rimsaga. Då är det något jättekort där jag bara rimmar ihop något med nödrim som är slut på 2 minuter. Ja, men vad underbart. Vilken dröm att få önska en saga om
prinsessan och... Ja, men hon snöar in på vissa karaktärer bara. Så man liksom får berätta 180 historier om ett huvudlöst spöke. Så att det har varit väldigt mycket med det. Ja. Mm. Mm. Kul. Vad är din mest kreativa ursäkt för när du vill slippa göra något? Åh, jag vet inte. Jag är så himla plikttrogen så jag biter ofta ihop och gör. Ja. Men man kanske kan få något barn att göra det. Att de ska lära sig någonting. Ja, de börjar, ja. Skapa det 100. När kom skrivandet in i ditt liv? När jag var jätteliten skrev jag faktiskt jättemycket. Jag hade en bokklubb som jag startade. Som handlade om en häst, tror jag. Jag skaffade massa prenumeranter och tog betalt. Och sen levererade jag inte så mycket. Så, jaha, du sålde en bok på förhand typ, att det skulle komma precis, en serie. Ja. Jaha, vad intressant. Ja, så att, hur gammal var du då? Ja, jag vet inte, jag gick nog på lågstadiet tror jag. Mm. Men så jag var väl kanske mer entreprenör då. Ha? Omoralisk entreprenör. Ambitionen var att skriva den i alla fall. Mm. Även om jag inte gjorde det. Sen så skrev jag faktiskt inte alls mycket. Men jag har hållit på jättemycket med teater och film. Så det var liksom min stora... Det jag var jätteintresserad av hela när jag växte upp. Jag pluggade film på universitetet och sen började på en folkhögskola som... Där var filmlinje. Då var det en manusfattare som var där. Som var lärare. Och det var han som sa, du borde nog söka manuslinjen. Mm. Och... jag hade inte ens tänkt det, för jag tänkte ju att jag skulle bli klippare. Ja. Tänk vad en sån person kan förändra ens liv. Verkligen. Ja, verkligen. Jag har många exempel på det. Ja. Så då sökte jag och sen kom jag in på DI, då, Dramatiska institutet. Men den här folkhögskolan, var det mer, alltså var det en skådislinje eller var det Nej, det var en filmlinje, men det var liksom att man provade på allt möjligt. Just så man gjorde alla olika bitar, det var där jag... Efter när jag hade gått där i 2 år och fortfarande inte kunde få igång det här videoredigeringsprogrammet. Det var då jag kände så här, ja, men det är någon som försöker säga mig något. Det här är inte min grej. Men du har skådespelat lite då? Ja, när jag var tonåring så gjorde jag det när jag växte upp. Jag har också varit gycklare då. Jaha. Oj. Jag kommer från Gotland, Medeltidsveckan. Mm. Jag är ju född och uppväxt i och jobbade på Medeltidskrog då också. Hela min uppväxt som sommarjobb. Men vad gör man då? Typ jonglerar, ser jag framför mig. Absolut, det kan man göra. Spruta eld kan man göra. Man kan lite akrobatik, sjunga medeltida såna här omkväden i 87 verser och sånt. Men för mig var det en jättelättnad när jag insåg att jag kunde skriva manus istället, att jag slapp. För det, när man växte upp, det var ju som det som... Ja, men om man vill göra det här så var det ju som det som jag... kunde göra på något sätt. Det är ju inte så att man säger, ja, jag är jätteintresserad av teater, jag kommer bli lysmästare. Alltså man vet ju inte de andra yrken. Det är ju så här, att vara med på scenen på något sätt. Sen bara inse så här, men jag kan hålla på med det här utan att behöva stå på den här jäkla scenen. Ja. Det var inte din grej, eller? Ja, men jag tyckte det nog var kul när jag höll på med det, men alltså, när jag insåg att jag kunde slippa så kändes det jätteskönt. Ja, men ändå vara kvar i den världen liksom. Ja, och hålla på med liksom dramatik på något sätt, ja. Har du någon sån minne av när den här kärleken, om du liksom gillade dramatiken, var det någon film du såg eller vad var det som gjorde att du kände att åh, det här känns kul? Ja, jag vet inte riktigt. Alltså det fanns ju 2 biografer i Visby och sen Folkets bio. Och jag gick ju och såg under flera år typ allt som gick. Liksom, högt som lågt. Och, nej, jag vet inte. Lite ibland tänker jag att det är så här, man växer upp på en ö med en så här horisont och så står man och tittar där och vet att där på andra sidan är fastlandet. Och vi hade också att vi prenumererade på DN. Mm. Så man satt liksom och läste om så här, på fastlandet, där kan man göra så här. Mm. Och där händer det där. Och, man satt och stirrade på den där. Alltså så lite det där drömma sig bort tror jag. Det är ju helt klart en del i det. Att dyka in i andra i historier så där. Jag vet inte, det är ju bara ett väldigt sug efter just berättelser. Det har jag alltid känt. Mm. Ja. Men är det därför du får idéerna när du kommer tillbaka dit? Ja, det du kanske känner är det. Där längtan efter. Precis, det, ja, men det, är också, det är ju roligt det där. Man växer upp där och står och längtar därifrån så evigt. Och sen när man kommer hit så bara, när ska jag få åka tillbaka? Ja, då längtar man dit igen. Mm. Ja. Skapa 100. Ska vi snacka lite om myran?
Ja. Dina barnböcker. Ja. Vill du berätta lite mer om hur de föddes? Ja, idén till Myran fick jag på Gotland. Mm. Där, på den här stranden där jag får de flesta idéerna faktiskt. Och då var det första tanken på honom var att jag såg en, eller jag fick en bild av en pojke som sitter i en soffa och tittar på morgon-tv och att det är ett par håriga stora fötter i den här soffan som han är väldigt irriterad på. Och det är hans pappa då som ligger där och sover. Och så började jag fundera på det här, varför är han så irriterad på dem och varför ligger han där överhuvudtaget? Och så tänkte jag så här, ja men okej, det är irriterande för att det betyder, eller det är jobbigt för det betyder att pappa och mamma har bråkat. Så pappa får sova på soffan. Och där började liksom myran för mig. Och det var liksom både att jag tänkte att okej, jag ska skriva om den här pojken och hans föräldrars skilsmässa. Men också att jag på något sätt tänkte jag ska skriva helt från hans perspektiv. Så där han stör sig på de här fötterna men han fattar inte riktigt varför. Mm. Så det kommer efter ett tag på något sätt. Det där som jag tycker jag minns från när man var liten, det är att man känner av saker. Man känner vad som händer men man vet inte vad som händer. Mm. För ingen berättar ju någonsin något för en och man vet inte. Så det var mycket liksom, för mig ingången i att skriva att hans föräldrar bråkar på engelska när de inte vill att han ska höra. Och då skriver jag engelskan så som han hör den. Så det är helt obegripligt liksom det där att han... Yeah, no, bagaduga. Ja, men så. Så där, det där att man... Och han känner ju vad de säger på något sätt. Men han vet ju inte. Mm. Jag kan komma ihåg det från när jag var liten. Att jag kunde reflektera. Då var jag kanske lite äldre. Jag var nog inte 7, jag var nog lite äldre. Men ändå att man... Jag kunde reflektera över att nu känner jag så här. Men jag förstår inte varför. Mm. Så det låter som att det är väldigt... Eller jag tänker direkt att så här, det låter helt rätt. För det var så det var. Ja, jag minns också den känslan väldigt tydligt. Det där. Jag läste någonstans att ett 3-årigt barn har känt alla känslor. Mm. Jag vet inte om det stämmer, men egentligen, men de har känt liksom ilska och kärlek och avundsjuka och allt. Mm. Sådär. Och sen har man ju inte erfarenheten av, eller Nej. Så stor erfarenhet av allting. Jag har ju fått brev och sådär, man får mejl och så från folk som har läst. Så det är ju jättekul. Jag fick från en farmor som skrev: åh, jag är så glad nu att det har kommit en del 2 för att mitt barnbarn vill bara höra 1. Och ja, det var ändå lite bra med variation. Ja, vad fint. Ja, men då kände man, då var det ju värt det. Då var det värt att trava runt i det där träsket. Jag tycker nästan det är obegripligt när jag försöker skriva de här barnböckerna hur jag ska göra, för jag känner att jag trillar in i min manusförfattarpersonlighet hela tiden. Så jag måste verkligen försöka stänga till den där dörren lite ibland. Ja. För du är primärt manusförfattare, eller det är det du har gjort? Ja, det är det jag är. Liksom, jag har jobbat som det i 20 år. Ja. Och det är det jag är utbildad till. Och det är det jag försörjer mig på. Så att de här barnböckerna skrev jag för att börja skriva för att jag kände ett jättebehov av att få testa att vara helt själv. Där det bara blir precis så bra eller dåligt som jag lyckas få ihop. Och att det är alla misstag är mina och alla... Alltså få tänka tanken hela vägen in i mål. Och det är det här kommatecknet. Nu satte jag det där och nu får det sitta där och se fult ut eller fint ut. Ja. Ja, sen har man ju en redaktör även på boksidan som hjälper en med grammatik och sånt där. Jag skrev mina böcker, så har jag skrivit dem liksom helt klart och sen skickat in dem. Så jag har inte haft någon sån här bollningsprocess, för då kände jag verkligen att det här vill jag göra helt själv. Vad skönt. Var det någon slags ventil som du har gått och väntat på att... Ja, men jag kände att jag måste testa det. Jag måste dels testa om jag pallar trycket på något sätt, men också att jag kände ett behov av att bara... få tyst, alltså att inte ha hela tiden behöva förhålla mig till en massa åsikter. Jag menar, åsikter är ju ofta, kan ju ofta vara bra, men det är också så här, man behöver också ibland få testa bara sin egen tanke hela vägen. Hur var det? Ja, men först tyckte jag det var jättebefriande. Det var jättehärligt att få bara vara inne i något helt eget. Sen en bit in insåg jag ju vad tungt det är att vara helt ensam, att ingen ringer och säger: vad är manuset? Nu är det deadline, kom igen nu. Ja, men det finns ingen som piskar på en, eller det var ju ingen som visste att jag höll på med det här, för att jag gjorde det helt själv liksom. Det var kompisar som visste, men det var ju inte förlag eller, alltså jag gjorde klart innan jag skickade in. Okay. Men sen så var det ju väldigt kul att få just helt forma det helt som jag ville ha det. Faktiskt.
Men var det liksom det som, gjorde du bara det då en period eller hade du det som sidoprojekt? Mm, nej men jag kommer inte ihåg. Jo, jag började med det. Min dotter skulle födas. Så jag hade egentligen slutat jobba, tänkte jag. Men så, så kom hon liksom aldrig. Så då blev jag så himla rastlös. Så då kände jag så här, men nu börjar jag jobba igen. För det här kan inte jag sitta och vänta på den här personen längre. Mm. Så då, det var nog så jag började. Så att det var ett glapp liksom på något sätt som jag hade. Där jag tänkte, nu ska jag ge mig själv det här som en present och få sitta och skriva det här. Kul. Mm. Vad får du inspirationen från? Du nämnde någonting om att när du var liten, liksom utgår du från hur du tänkte när du var 6 år eller kollar du på dina barn eller andra barn? Eller? Nej, men jag dels har försökt tänkt tillbaka, absolut, jättemycket. Det är inte en självbiografisk historia på något sätt, men just i, ja, men runt så här, vad lekte man, vad tänkte jag på, vad tyckte jag, alltså så här, att hitta det där specifika. Och sen spionerat jättemycket på mina egna barn också. Och sen hittat på och mixat ihop allt det här i någon slags mix. Du beskrev det här med att du inte hade någon deadline och ingen som ringde och frågade vad manus var. Mm. Hittade du någon annan metod för att liksom, den blev ändå klar, tänker jag. Fast det inte ja, var precis. Nej, men då får man ju vara sin egen pådrivare. Jag gör alltid deadlines för mig själv. Mm. Även om jag har en riktig deadline så gör jag mindre deadlines i den. Att här ska jag vara klar med det och här ska jag vara klar med det och så. Mm. Annars skulle jag driva iväg, tror jag. Alltså det är väl också för att det ska kännas överkomligt. Mm. Ja, men nu gör jag den här biten. Så här, sen gör jag den här biten så man inte ser hela elefanten som man ska äta upp. Liksom, utan man tar... Är det per dag eller per vecka? Eller vad? Nej, det är mer per egentligen moment, skulle jag säga. Alltså mer så här att ja, men nu håller jag på med det här och det får ta 2 veckor. Sen kanske det tar 3 veckor eller 1,5. Men liksom att jag ändå försöker hålla någon slags tempo. Hur många timmar tog en bok att skriva, tror du? Ja, ingen aning. Men det är under en halvårsperiod, eller? Nej, så lång tid tog det inte. Nej, men jag har jättesvårt att svara på det, för jag vet inte. Men deadline hade du 3 månader framåt, eller? Nej, men det var väl att Märta föddes där, eller jag vet inte, det blev ju någon slags deadline. Ja, du började när du var höggravid och sen så var du klar. Nej, precis. Nej, men så, det kan ju inte stämma, för så, det var ju inte så här att det skrevs ju verkligen inte på 2 minuter. Nej, men så var det nog inte då. Men det var något med, jag började kanske när jag var, jag minns faktiskt inte om jag ska vara ärlig. Ja, det är lite så här, så länge jag är i ett projekt, då vet jag allt. Mm. Då kan jag varenda kommatecken och jag vet varenda, och jag kan röra mig så här jättefort mellan scen 97 och scen 2 och så där. Och sen så fort jag är klar, då är det som att jag aldrig hört talas om det, känns som, för då är det bara så här, jag har ingen aning. Mm. Ja. Då går du vidare till nästa projekt. Ja, jag tror kanske det finns väl inte plats i huvudet för att hålla ordning på liksom scen 93 i Myran nu så här efteråt. Skapa till 100. Det är ju roligare att skriva manus, måste jag ju säga. Eller så upplever jag det i alla fall. Men, för det är ju något, det är ju ganska ensamt att vara helt själv, inser man efter ett tag. När man sitter där och knattrar i sin ensamhet. Vad är det som är roligast med att skriva manus? Jag kommer tillbaka till det här med karaktärerna. Jag tror att det är mycket karaktärerna. Karaktärerna är ju ofta historien på något sätt. Det är ju inte så där. Det är ju inte att man berättar om en människa allt som händer från att man föds tills man dör. Utan man har ju ett utsnitt och det är ju berättelsen på något sätt. Och att förstå vad det är. Och det är väldigt... Ja, men det är svårt. Jag tror att det är ju irriterande på ett sätt, men det är ju kanske också det som lite gör det roligt. Man blir liksom aldrig, man lär sig ju aldrig på något. Alltså så här, det blir ju inte långtråkigt om man säger så, för man, det är hela tiden svårt. Vad är en bra karaktär? Kan du beskriva det? Jag menar att den känns sann på något sätt. Med det menar jag inte att den behöver vara socialrealistisk. Mm. Alltså helt så, precis så som det ser ut om man ser den här personen. Det kan ju vara jätteskruvat, men det kan ändå kännas sant. Så det är ju på något sätt att man förstår den, att det känns, jag menar, att man känner igen någonting i den eller förstår någonting i det, så att det känns, ja, men så att det känns trovärdigt på något sätt. Och som sagt, jag har inte med ton att göra för mig. Helan och Halvan kan också vara sant liksom, eller vad som helst kan vara, alltså så här, om det känns rätt på något sätt, om man fattar grejen. Så det är ju någonting med blicken där, att man, det är ju ganska mycket att skriva, är ju rätt mycket att se på något sätt, att så här, kunna skriva det man ser faktiskt. Så här, och också göra det.
att inte ljuga och skriva något annat. Man har ju mycket bilder av hur saker ska vara. Hur ser en glad person ut? Vad är det? Ja, men tror jag på det egentligen? Eller finns det något annat sätt att se på den här personen? Har jag någon egen bättre bild som är mer specifik? Jag tror på att välja väldigt specifika saker. Det tror jag. Mm. Ju mer specifik man är, ju mer allmängiltig blir man på något konstigt. Vadå? Så att istället för att skriva hon var jätteglad så skriv... Nej, men jag tänker att det finns ju vissa sådär... Man går i Central Park och äter en korv i en romantisk komedi. Alltså det finns vissa sådana bilder, ja, saker som alltid händer på film. Vissa, och så känner man sig, ja, det ofta ligger ju något i det. Det har ju gått någon och ätit den här korven där. Och det finns ju någonstans, men när man sett det 700 gånger så känns det ju som, man fattar precis vad man ska känna när man ser det där. Men känner man det verkligen? Alltså då kanske, när någon helt plötsligt visar något helt annat, så känner man, där, ja men nu kände jag det. Alltså det är ju någonting att hitta den där... Äta en kokosnöt i Central Park. Precis, ja men något annat. Det är ju någonting att man vill hitta den där egna bilden om det går. Alltså det där som blir... Lite oväntade eller? Ja, personligt eller specifikt. Och att då våga välja den och våga lita på att någon annan kan förstå den, även om den inte är den där mest uppenbara bilden. Mm. Men oftast är det ju där man... når fram. Just det, att inte bli bara för lat liksom, och bara stanna vid korven utan gå vidare. Liksom. Och liksom mod lite också, att våga för det är ju också lite läskigare ju kanske att man, då är man ju lite mer ute på hal is, man vet inte, tänk om ingen förstår. Skapa det undra. Har det gått åt skogen någon gång? Ja då, många gånger. Nej men det gör det ju. Det är ju, ligger ju lite i sakens natur att det ska göra det också ibland. Man måste ju gå fel. Och, alltså dels finns det ju saker som går skogen så här, alltså att saker inte blir av eller så. Det kan ju vara tråkigt. Men jag tänker om man tänker mer så här kreativt åt skogen som kanske är roligare då. Eller inte roligare men mer har med det här att göra. Så jag tänker som en gång, det här är ganska länge sedan, men, eller det är väldigt länge sedan. Men då skulle jag försöka skriva lite mer fritt tänkte jag, fast ändå ett manus. Det blev jättedåligt. Det var, jag hittade vissa saker som var roliga och väldigt specifika. Men själva, det blev så ytligt. Det var en intressant liksom, upptäckt på något sätt. Att jag tänkte så här, men om jag skriver fritt då kommer det bli mer så här grundat på något sätt. Men i själva verket blev det tvärtom. För det blev så där, jag hade ju någon tanke om vad det skulle handla om på något sätt. Men i och med att jag inte jobbade med det. In det och hade liksom, så blev det ju som att till slut så fick de ju typ stå och skrika det till varandra för att det skulle komma fram. Nej, men sådär, att det handlar ju mycket om att portionera ut allting på rätt ställe och att så och plantera i början och låta saker ligga och jäsa och puttra så att när man väl kommer fram till slutet eller vad man nu vill att någonting ska kännas jättemycket, då ska det ju kännas så naturligt, då ska man ju inte behöva säga att det händer eller, utan då ska det ju bara hända än på något sätt. Så där kände jag, för mig blev det ju väldigt tydligt att jag måste göra ett grundjobb innan jag börjar. Ja, men menar du skriva fritt att du inte hade koll på hela storyn och inte hur det skulle sluta? Om jag hade nog lite halvkoll på det, men jag hade liksom inte koll på hur jag skulle skriva den. Och på framförallt då hur jag skulle skriva den inre historien. Alltså, för det är en sak att skriva så här, och så händer det, och så händer det, och så händer det. Men, ja, men vad händer med in, liksom det som det egentligen handlar om? Det är ju också en utveckling. Och man inte då... Då blev det ju mer som att den blev lite lämnad därhän på något sätt. Eller den blev inte tillräckligt... Vad intressant. Ja. Men det låter ju som att du verkligen lärde dig mycket bra saker. Det gjorde jag. Det var också att jag skrev klart också innan jag lärde mig. Det kändes som att jag borde ha kunnat känt det lite bit på väg. Men jag tänkte så här, men jag fortsätter lite till så får vi se. Mm. Så när jag målade vårt sovrum kirurggrönt. Jag tänkte så här, men det blir kanske bättre när nästa vägg också är grön. Och sen bara, nej det blir faktiskt ännu värre. Men tredje väggen då kanske det liksom faller på plats. Just det. Jag gissar att det inte är kirurggrönt längre. Nej, det är inte det. Det var också min man som kom in, han är färgblind och bara, oj, är det rosa? Det kanske såg bättre ut för honom. Ja. Skapa det undra. Vad är du mest stolt över? Skrivmässigt. Mm. Eller du får välja vad du vill. Ja. Alltså, men jag kanske är kopplad till ditt hantverk. Ja. Nej, alltså inte att jag har skruvat upp en hylla som var väldigt svår. Väldigt svår. jag tycker Taket Lysstjärnorna är en ungdomsfilm som jag skrev manus till. Och det var den första långfilmen jag skrev, så den är speciell. Så. Och
där kände jag också att den blev mycket så som jag skrev. Så jag tycker att Myran, första var också att jag pallade det, för det kändes, där kände jag att jag, ja men, att jag gjorde det just, och just det utan att någon väntar på det, att jag faktiskt gjorde färdigt den där boken. Det kan jag fortfarande vara lite så här förvånad över att jag gjorde. Sen, just att ingen väntar på, ja, den, det är faktiskt imponerande. Ja, men det måste jag faktiskt också tycka. Sen bok två och tre, då hade jag ändå bestämt och sagt att, ja, jag kommer skriva en bok två och en bok tre, men man kanske inte hade sagt exakt när jag kommer lämna den, men jag hade ändå lovat det. Mm. Men just första där, för det var ju, det är lite som så här ut och jogga i skogen, och när man känner så här, men jag kan ju börja gå, det är ju ingen som bryr sig. Liksom. Sådär. Så det tycker jag också var lite av en bedrift faktiskt, just där man gick en dust med sin egen... med sig själv på något sätt i det där att göra färdigt någonting. Har du någon dröm liksom för framtiden yrkesmässigt som du inte har uppfyllt? Ja, men det finns ju egentligen en massa saker jag skulle vilja skriva. Ja, men jag har skrivit 20 år, det är ju jättelänge, men när jag tänker på det, eller när jag tänker på mitt skrivande, så tänker jag som att jag är ganska mycket i början. Jag tycker det känns som att jag precis har börjat haja lite grann hur man gör. Det är min känsla. Så jag är ju, det känns ju inte som att jag är så här färdig och nu ska lägga mig ner och sova. Och så jag tycker det är roligt att göra olika grejer. Det finns massa saker jag inte har gjort ännu som ska vara kul. Alltså, ja, men så här fantasy, jag har aldrig skrivit det, eller skräck. Bara fortsätta och bli liksom bättre. Du är öppen för förslag helt enkelt. Ja, om vill. Precis. Nej, men jag tycker egentligen just det att gå emellan. Jag tycker inte det skulle vara kul att skriva så här 7 dramaproduktioner på rak. Eller, då, jag blir alltid, har jag hållit på med något seriöst, då vill jag göra något tramsigt sen. Och sen vill jag göra något jätteseriöst. Alltså, så jag vill liksom gå emellan. Skapa det 100. Okej, tre sista experttipsen. Vill du tipsa om något som har inspirerat dig? Att läsa inspirerar mig väldigt mycket. Mm. Kolla på film, spionera på människor. Prata med mina barn. Ja, men det är ju en blandning av att titta utåt och titta inåt. Men ganska mycket titta utåt faktiskt. Jag tycker ibland känner jag att man gräver för mycket inåt. Och blir lite navelskådande. Eller det kanske nu när man har suttit i 2 år inlåst. Så man börjar känna att man är ganska trött på sig själv. Så nu känner jag ett väldigt sug av att titta utåt. Men kan du beskriva lite mer exakt hur gör du när du spionerar på människor? Nej, men jag är väldigt närsynt. Så att alla, ni är ganska suddiga för mig. Okay. Och jag tror att jag tror ofta att alla andra också är närsynta och att jag också är suddig. Så att jag tror jag står och glor lite så där pinsamt utan att förstå det. Att jag egentligen är ganska nära och står så där. Så. Nej, men det är väl lite så där. Det är ju liksom att höra små, ja, men du vet, små fragment. Ja, men jag hörde några killar på tunnelbanan och så tonårskillar som ena var så här, jag fick en lillesyrra igår. Och sen andra så här, fan vad sekt. Ja, jag vet. Ja, men så där, bara när man bara små fragment av något som man känner så här, men det där är, fångar på något sätt jättemycket. Verkligen. Ja, sånt får man spara på och sen. Skriver du upp det någonstans? Nej, det gör jag inte. Och jag glömmer oftast bort dem också. Men jag tror att man egentligen kommer ihåg det på något plan. Att man, det ändå alla de här, alla man har hört och sett, så kan man använda sig av det på något sätt. Om man vill närma sig ditt hantverk som är att skriva filmmanus, var ska man börja? Jag tror man måste börja skriva och öva. Och inte bara sitta och tänka att man ska göra, utan verkligen gneta på. Så det är övning som gäller. Och jag tror på... Alltså jag tycker egentligen det är jätteirriterande med människor som ger tips. Men om jag ändå ska göra det. Jag tror på att göra något litet. Så man blir klar. För att det är så lätt att fastna i det här första steget. Så gör något litet som blir klart. Och om det blir dåligt så gör inte det något. För då gör man om det. Och så gör man det lite, lite mindre dåligt. Och så håller man på så. Till slut är det nästan okej. Och sen blir det bra. Så börja med en kort film. Ja, absolut, eller ännu mindre nästan. Alltså man kan börja skriva något, en scen bara. Ja, något litet, vad som händer på bussen. Alltså något överkomligt. Vilket är ditt bästa tips för att bli kreativ? Jag tror jag är rätt krass. Jag tycker man måste sätta igång. Jag tycker det kommer om man börjar. Man kan inte, vissa har ju sådär, pennorna ska ligga på en rad och man ska gå så här mot sols runt huset och en massa så här riter. Jag börjar. Man kavlar upp. Jag tror man ska avdramatisera lite och inte tänka att det är så speciellt på något sätt, utan bara börja göra något och inte vara så rädd för att det är dåligt, utan det blir bättre om man håller på.
Tack snälla för att du ville komma. Tack själva. Skapa till hundra. Skapa till hundra. Det blir jättejobbigt om ni ska hålla på och googla upp podden varje gång ni vill lyssna. Ja. Utan ha den som prenumeration. Ja, då poppar den upp automatiskt. Visst. Jävligt smart. Linn Gottfridsson, vilken skapande själ. Ja, men verkligen. Otroligt trevlig och jävligt kompetent, fick jag uppfattningen av. Ja, men vad lärde vi oss då? Ja, nej, men jag är imponerad av hennes, för så här, som vi pratade om, att jag känner ju alltså det här med skrivandet och att det är tungt. Alltså så här, jag blir ju imponerad då av hennes, liksom, hon verkar ändå, hon är inte en sån som går och diskar. Jag är kanske lite mer en sån som går och diskar. Och jag tycker nog att man tänker på, alltså så här, det händer nog någonting om man håller på och jobbar och man går och tar en paus. Liksom. Men ändå, liksom, det är ju att sitta och bara mata igenom det. Det finns ju ingen väg förbi det där. Och just skrivande, det har jag tänkt på. Jag skriver ju manus också till radiospottar. Mm. Men då får jag uppleva det som ljud sen och liksom lägga till musik. För mig gör det att jag blir så inspirerad. Men skulle jag bara sitta och skriva, alltså det måste ju kunna bli tråkigt oftare. Men det beror ju på ens intresse, no såklart. Offense, men manuspottar, jag skriver ju också sådana pyttesmå copytexter på olika sätt. Men det är ju väl, alltså även det kan man ju också hålla på med ett bra tag. Ja. Och ska man skriva en copy på 3 ord så kan det ta jättelång tid. Ja. Men det är ju ändå som att det är ju ändå så här, det är ett väldigt överkomligt projekt. Alltså tänk på, jämfört med hon, om hon skriver en bok eller ett manus. Ja. Det är ju så himla mycket liksom. Det är många timmar. Ja. Tänk er, eller en ett serie, år liksom. Liksom, på, en serie på 10 avsnitt. 10 timmar kanske. Mm. Det är helt sjukt. Alltså att det ska bli 10 timmar. Ja. Man kommer säkert in i värsta skrivprocessen när man bara känner att det bara flyter på. Man skriver 10 sidor på en dag liksom. Mm. Eller på ett par timmar. Men det måste ju vara... undrar om det är det. Det glömde vi fråga egentligen. Undrar om det är det som hon... tycker det är roligast, eller om hon går igång på sen när hon väl får se serien eller filmen, att det är liksom det som gör att det blir värt det. Jag tror det är både och. Ja, nej, men alltså är man en skrivande person så gillar man ju skrivande. Mm. Framförallt när det händer, alltså när man hittar det där. Alltså det är ju som att man har gått upp för typ ett fjäll liksom. Det har varit jävligt mycket uppförsbacke hela tiden. Och sen bara är det utsikt och sen kan man åka ner och alltså så här, det är ju verkligen som, alltså det är ju det som är häftigt, och när det börjar leva själv och att när man hittar den här rytmen, ja men just det är så här det ska vara, saker börjar falla på plats. Det är ju, tänker jag, alltså utifrån min som skrivande person liksom, att det är ju det som är typ det roligaste, för att då är man ju i skapandet på något sätt. Sen är det klart att jag är för sig jävligt dålig på att vara nöjd med saker som jag har gjort, men ändå att det är klart att det är, kan vara kul att kolla på det, men det här, så här blev det liksom. Mm. Men då, jag tycker att då är det ju också, då har man gått vidare. Ja, då är man, tror man att man är bättre än det senaste man har gjort, för då har man gjort det. Är det fel. Så för dig? Ja, jag tycker så här, nu kan jag göra ännu bättre än det här senaste jag gjort, men det kan jag ju inte varje gång. Men då är man ju erfaren, man vet det där blev så. Man skulle kunna ha gjort det ännu bättre kanske. Mm. Ibland. Men det låter som att du har bra självförtroende. Ja, det tror jag har i sådana saker liksom. Ja. Eller, men vadå, man blir ju förhoppningsvis bättre och bättre. Jo, nej men exakt. På lång sikt liksom. Ja, för man har gjort fel och misstag. Ja, nej men exakt. Jo, såklart att man blir bättre. Men jag tycker inte att det är känslan. Jag är mer sådär, jag vill knappt titta på saker som jag har gjort. Jag får tvinga mig att titta på saker som jag har gjort. För jag kisar typ. Så att jag, för jag är så rädd att jag ska se något som är fel. Som jag är så här, åh nej, jag skulle ha ändrat det där. Eller jag skulle liksom. Ja. Och det är en helt irrationell tanke. Alltså så här. För oftast, i alla fall om det är något som man verkligen har fått jobba med ordentligt, så är det ju bra. Alltså det är ju, alltså, då har man ju verkligen loggat sina timmar och gjort sitt absolut bästa. Och då är det ju generellt bra liksom. Mm. Men det är ändå som att det finns någon så här känsla av att nej, nu kan jag inte ändra mer. Någon ska sätta dit dig liksom. Ja, nej, inte någon utan jag. Du.
Alltså, för, ja, men som Linn sa, man är ju sin allra största kritiker själv. Ja. Men om någon kommer att ge dig positiv feedback då? Mm. Tar du till dig det då? Ja, nej, men då blir jag glad, absolut. Ja, det blir det. Ja, nej, men det är alltid som att man, sen har man en egen dialog med sig själv. Mm. Alltså, det är inte som att jag tycker så här, ah, det där blev ju lite, det blev lite tradigt där på den där stycket. Liksom. Mm. Det är inte som att jag mejlar ut det till alla i organisationen. Hörrni, där på sida 19 var det faktiskt ändå inte bra. Nej. Fast ni sa att den här varumärkesplattformen var nej. Toppen. Liksom. Ja, men det är ju tur det. Ja, nej, men absolut. Så det är ju bara den egna lilla privata dialogen med ens spöken. Vad tar du med dig? Nej, men framförallt det där att bara göra det. Hon så hade en ganska oflummig syn på kreativitet. Mm. Att bara, fan, bara sätt dig och gör. Mm. Det är flera som har sagt och det har jag tagit till mig. Liksom. Mm. För det kan vara jättesvårt ibland att bara göra det, tycker jag. Mm. Mm, verkligen. Och speciellt när man inte har någon som väntar. Alltså i mitt jobb så har jag alltid någon som väntar på en ljudprofil eller en radiospot och det finns en deadline för de ska igång i radio. Liksom. Men när jag ska göra något eget, alltså jag har ju filat i 10-15 år på min egen musik och aldrig gjort klar. Men hur går det med den? Berätta, vad är det för musik? Vad är det projektet egentligen? Ja, men det är, om du tänker Fatboy Slim blandat med Chemical Brothers och Daft Punk, fast med 2023 års stil. Coolt. Alltså dansmusik som inte bara är house, utan det kan vara funk och det kan vara en massa olika takter, liksom, eller trumkomp egentligen. Och gärna med lite samplingar från gammal soul och jazz och sånt. Men finns det några låtar klart eller vad är... Ja, det finns demos klara. Mm. Men det där projektet, det är liksom... Ja, men det blir aldrig klart. Det är mycket roligare att börja på en ny låt än att göra klar en låt. Just det, men gör du det liksom då och då, att du gör en ny låt i ditt Slim-projekt? Jag har ju kanske 100 är det sant? Demos. Va? Eller mer. Ja, men jaha, på 15 shit. År liksom. Wow. Och jag har olika... Jag har ett projekt som är lite mer så här elektroniskt, Daft Punk-aktigt, och ett som är mer funky liksom. Och då är det olika artistnamn. Ah, okej. Okay. Mm. Och så ska jag få ihop det där på något sätt. Nej, jag vet inte. Det är jättesvårt. Jag kan gå in och vara project manager och ge dig lite deadlines. Vi vill höra i podden. Är det så? Ja, det är klart vi vill. Vi kanske ska ha, ja, men vi kan ha, det är ju perfekt med så här ljudproduktioner. Det kan vi faktiskt spela upp. Ja. Mm. Det ska vi fundera mer på. Kanske ska ha en så här, om 2 veckor nästa podd så ska jag, som jag är med i, ska jag ha en låt klar. Ja, spela vi gör upp en, den i slutet. Ja, eller kan vi inte göra en liten följetong? Alltså att det är ett litet låtprojekt. Ja. Exakt, som pågår. Så det behöver inte vara, för jag tänker det är hårt om det ska vara klara låtar. Mm. Det är roligare om vi får följa processen. Så här låter det nu. Mm. Ja, jag tycker det här är bra, men det här tycker jag låter lite risigt. Så här, det här ska jag ändra. Eller nu ska vi skriva en text. Eller alltså så. Det är kul. Fan vad kul idé. Men då kan vi ha det som lite extra material i slutet av ett avsnitt. Ja, vi ska fula vidare på hur vi ska få in det här. Skapa till 100 för fan. Ja. Ja, och vi sitter här i Lejonbröders poddstudio i Gamla stan. Det gör vi. Och så händer det andra spännande saker som gör att podden kan utvecklas förmodligen. Mm. Men det tar vi sen. Det tar vi i ett nytt avsnitt. Ja, vi är på G nu. Ja, det är flow. Mm, det är flow, bra flow. Faktiskt. Vi hade lite mindre flow ett tag, men ibland då brukar det bli... Håller man ut så bara blir det något bra. Mm. Yes, det är avslutande ord. Håll ut. Kämpa på. Skål.